USA vid Göteborg, aggressiv, så till den mitta grad så att jag till och med kan se ett en lång farlig boll där, mycket farlig boll till Lakatos och Per Edemund bort, och det är mål. Aj, aj, aj. Det var Bukarest, tar ledningen med 1-0 och vi har spelat i 6 minuter. Så här går det till. Lakatos. Jag undrar om inte Mort egentligen iscensätter en förmodad straff här. Men domaren friar straffen. Samtidigt som detta händer så friar domaren straffen. Och vad gör Verdin? Aj, aj, aj. Vilken tråkig start för Magnus. Och vilken utsökt start utav matchen för Steaua. Det är ju så att Lakatos klackar in bollen när han faller. Och det är det som överraskar.